Därför syns inte Jonna Lundells gravidmage. Nu berättar hon om operationen. Jonna Lundell är gravid med sitt tredje barn. Nu berättar hon varför hon inte har någon gravidmage. Jag har tagit bort massa hud. Joakim Lundell, 39, och Jonna Lundell, 30, är några av Sveriges största profiler på YouTube och Instagram. På sociala medier uppdaterar de ständigt sina fans och andra nyfikna om sitt familjeliv, husköp och vardag. Just nu handlar mycket om deras tredje bebis som är på väg. TV-profilerna har sedan tidigare barnen Luna Bell, som fyllde 6 här i dagarna, samt Lionel, 4. På sin YouTube-kanal hade de nyligen en gender reveal där de, med hjälp av raketer, konfetti och ballonger, avslöjade att det skulle bli en pojke. Men än så länge syns ingen gravidmage på Jonna Lundell. I hennes podcast Jocke Jonna, Sanningen måste fram, avsnittet 176, berättar hon om varför. Jonna Lundell är halvvägs in i graviditeten. Gravidmagen syns inte. Var är din mage, säger poddproducenten Jonas. Den är borta, det är jättekonstigt, den finns ju inte. Jag hade kunnat dölja den här graviditeten tills jag föder, säger Jonna. Jonna menar att om hon hade haft lite större, pösiga kläder, hade ingen i hennes närhet märkt att hon var gravid. När jag kommer till skolan efter jag har fött och träffar någon förälder som inte kollar våra videos, eller vet vilka vi är, kommer de tro att jag har adopterat någon, säger Jonna i podden. Under hennes 2 tidigare graviditeter hade hon dock någon slags gravidmage. Med Luna Bell tog det ganska lång tid och så, men jag hade mage, med Lionel kom den direkt. Och nu skulle den nog egentligen komma direkt också, men jag har ju gjort en magoperation, säger Jonna. Jonna Lundell om sin mommy makeover och att få barn efteråt. Jonna Lundell genomförde nämligen förra året en operation som kallas för mommy makeover. I en video på YouTube förklarade hon vad det innebar. Jag kände att jag inte bara ska göra en bröstförminskning utan jag ska nog kanske göra något som heter mommy makeover. Det är ett populärt ingrepp som man gör efter en graviditet om man känner att man vill eller behöver. Det kan innebära till exempel en bukplastik där eventuella magmuskler sys ihop då en bröstförstoring och bröstlyft. Eller så kan man ju då kombinera allt det här, berättar Jonna i videon. I sin podcast har hon också tidigare spekulerat i vad som skulle hända med magen när hon blev gravid efter ingreppet. Det kommer ju i så fall förstöras, antar jag. Jag vet inte vad som sker, om det är bra att jag sydde ihop magmusklerna eller inte, eller vad komplikationerna kan bli, sa hon då. Och nu berättar hon alltså hur magen har förändrats under graviditeten. Den blir så spänd. Jag har ju tagit bort massa hud och dragit ner den, så, magen, kan inte komma ut på samma sätt. Jonna tycker att det är lite tråkigt för hon tycker att det ska synas att man är gravid. Nu kan jag inte gå på en buss och tro att jag ska få sitta ner, skrattar hon.